Folkmängden f av x i en kommun ökar enligt funktionen f av x är lika med 350 000. Multiplicerar med 1,02 och upphöjt till x. Där x antal år efter 2010. Så vi pratar om f av 0. Kom ihåg, förra gången vi hade också v av 0. När ni ser sådana här, det betyder att vi pratar om ursprungliga ord. Värde. Okej, okay, ursprungliga värde. Där. Så jag har i svaret egentligen b. Men jag ska räkna f av 0. Det är jättelätt att se där. Här är det ju 350 000. Det här är det ursprungliga värde. Så, men jag ska räkna det. 0,2 upphöjt till 0 är det ju x. Så a upphöjt till 0, ni kommer ihåg det. Det ska lika med 1. Så har vi multiplicerat med 1. Den här hela är ju 1. Så har vi 350 000 kvar. Invånare. Okej. Okay. B. Ja, det har vi gjort. Ska vi titta på C istället då. Bestäm f av 1. Alltså ett år efter så har vi 350 000. Multiplicerar med 1,02 och på till 1. Så har vi 350 000. Det saknas en där. Multiplicerar med 1,02. Därför det vi har bara upphöjt till 1. Så vad blir det? 350 000. Multiplicerar med 1,02. 357 000. Invånare. Okej. Okay. D. Hur stor beräknas folkmängden vara år 2015? Alltså, vi har ju 2010 till 2015. Det är 5 år emellan. Så vi kan använda den. F av 5 istället. Är lika med 350 000. Multiplicera med 1,02 upphöjt till 5. Och med min räknare så kan ni se direkt. 350 000. Jag behöver inte göra det nu. Jag ska bara sätta bort den. Jag skulle räkna med min räknare så har vi 350 000. Multiplicerar med 1,02 upphöjt till 5. Skriver man upphöjt till 5 istället. Så vi skulle använda tre värdesiffror. Ska se. Jag fick 386 000. 428. Så tre värdesiffror, så det måste vara 386 000. Så, invånare.